Ja, men otroligt och välkommen tillbaka till en ny video. Ny FIFA-video. Det var ungefär en vecka sedan ni såg mig sist här på YouTube. Och anledningen varför det är för att, ja, vi har hållit på att pilla med lägenheten våran. Så, ja, nu vet ni det. Jag kommer inte vara så off som jag har varit denna veckan. Men det behövs när man växer upp och sånt. Hur som helst, idag är det Premier League Rewards i dina belöningar och ja, i alla fall om du spelade Weekend League, och det gjorde jag. Däremot så det gick ungefär som förra veckan. Det gick ungefär lika bra som förra veckan. Jag tror jag gick 14-0. 14-0 eller 13-0. Och jag behövde spela väldigt många matcher i fredags och i lördags. För att jag kunde inte spela alls i söndags. För vi hade lite renoveringsarbete här hemma i lägenheten. Men skitsamma, jag körde till 17 vinster. Eftersom att jag kände att det inte lönt att spela mer. Då jag bara hade tagit mig upp till 20 vinster. Och hade inte mer tid till att spela mig upp till eliten. Men hur som helst, 17 vinster. Samma belöningar som du hade fått för 20 vinster. Förutom den här 200k-paxen. Okej, nu är det alltså dags. Och först så vill jag ta och visa mitt lag vad jag har gjort. Jag har faktiskt tagit och köpt in en Joao Cancelo. Eftersom att jag ville försöka mig på elit. Och jag visste att Mondi håller inte riktigt måttet. Cancelo är då väldigt, väldigt mycket bättre än vad Mondi är. Så 16 matcher spelade. Allting i Weekend League. Så in game så bytte jag ut Mondi. När det hade gått lite mot Joao Cancelo. Och det hjälpte väldigt, väldigt bra. Ibland bytte jag ut Varane när han var trött. Och satte in Cancelo där. Så generellt laget är jag väldigt, väldigt nöjd med. Jag är nöjd med alla förutom Vidal. Tyvärr, jag kan inte ha Vidal i laget. Han var den svaga länken. Så får vi Bruno idag så blir jag väldigt, väldigt glad. Jag skulle inte klaga på en Kevin De Bruyne heller visserligen. Men absolut, Bruno Fernandes är den vi vill ha. Sen så hade jag inte klagat på en Rashford eller en Son. Eller vi gör som så här att vi sätter Bruno där. Han hade fått full kemi också. Vi fick ju Bissaka förra veckan. Och jag tror han kostar 900 000 mynt nu. Jag som så här mest ifall att om vi får det så är det nice. Cancelo hade visserligen varit nice att få också. Då kan jag sälja den. Sen så vet inte jag riktigt vad vi gör. Det är ju trots ändå rewards. Jag vill jättegärna ta mynten. Eftersom att jag tror att jag vill köpa in en Salah och testa honom. Vad vill vi göra här då? Vet ni vad? Det är content. Så vi tar detta för första gången i FIFAs historia för mig typ. Inte för att det är jättebra tror jag. Men still. Det är lite mer för er att titta på. X4 spelare då alltså. Bissaka förra veckan. Kom igen nu. Bruno och Rashford. Helst dem. Men jag förväntar mig faktiskt ingenting bra. Om jag ska vara ärlig. Så vi har som sagt att vi trycker 3, 2, 1. Och så får vi hoppas att vi får någonting fint. Kom igen. Oh! Vet ni vad? Det här är bra. Jag har kollat lite på folk. Som har öppnat sina röda. Och de har inte fått så här bra. De har inte ens fått... De har inte fått så bra. Hur som helst så är jag väldigt nöjd med det där. Sen så, snälla. Snälla, snälla, snälla. Låt detta vara bra nu. Vi trycker. 3, 2, 1. Salah hade jag också velat ha. Kom igen. Vad säger vi om det? Är det alltså... Gundogan kostar ingenting. Jag tror Gundogan kan vara bra, men jag kommer ta Ederson eftersom att jag mötte han i helgen och det är världens bästa, alltså det är FIFAs bästa målvakt genom alla tider alltså. Jag har inte mött någon som är så bra. Och det är faktiskt två stycken användbara spelare från City som nu är CL-final. Och ska man klaga på detta? Jag tror inte man ska det alltså. Det är två spelare jag kan använda i laget. Det är ingen Bruno dock. Det är ingen Rashford. Han är uppe på 3,5 miljoner. Jag fattar inte det. Men okej. Om vi kikar på vad vi får in så får vi in en Diaz och vi får in en Ederson. Detta som är det roliga. Vi kan sälja Pope. Vi kan göra så. Kan vi också göra. Och sen så kan vi ha så.
Vad säger ni om detta? Jag skulle nog säga att detta är rätt bra. Sen vet jag inte hur bra Diaz är. Men man borde ju tycka att han kan vara bättre än Varan. Men sen är Varan. Jag vet inte. Men så här skulle vi absolut kunna köra. Sen får vi se hur jag väljer att ställa upp. Jag kommer göra som så här. Jag kommer i alla fall göra som så nu för tillfället. Och så får vi se vad vi gör med dessa grabbar. Men Ederson och Diaz, helt okej. Det är ingen elit, så att det är inget jag ska förvänta mig. Sen är allting fodder också, så att om man kanske ska göra den här S-en, jag vet inte. Eller om vi bara ska spara tills något skojsigare kommer ut. Nästa pack, då ska vi se. Walkout, det gillar vi. Ingen tots. Vad har vi då? Portugal. Högerytter. Trodde det kunde vara Figo. Jag tänkte inte mig för. Men det är walkout och det är nice. Det är fodder. Det gillar vi. Nu då får vi ingenting. Har du Pereira? Ja, helt okej pack. Sällsynt guldpaket. Jag tror detta kan vara tradable. Kom igen. Ingen walkout. Och sista packet. Kan vi få en blå tots? Vi får se. Vi får se. Ingenting. 87 rated. Jag skulle kunna göra detta för er bara för contents skull. Detta är kanske någonting jag inte borde göra. Eftersom att det tar emot lite att få fodder faktiskt. Men vi gör det eftersom att vi spelar in. Jag gör det för er skull. Så vi gör som så att vi... Aj. Vi tar och skickar in den här. Ja. Nu hoppas jag ju. Förra året på mitt konto så fick jag Salah i Team of the Season garanterat. Och varje gång jag gör en sån här SBC och försöker gambla så blir det bara skit. Men jag känner ändå att vi gör det här. Vi gör det här. Det är en Premier League. En Premier League tots. Rakt upp och ner. 3, 2, 1. Snälla, låt det vara någon fin. Bra flagga. Inte Mason Mount. Ingen... Ge mig någon användbar nu. Riktigt bra. Brasse. Ah, det är så sorgligt. Alla förutom... Ja. Det var det. Det är 94 i alla fall. Vi får tillbaka lite fodder. Han kommer ju åka rätt in i en SPC i alla fall. Den saken är helt klar. Det är tur att vi inte har han som dublett i alla fall. Vi har han i röd. Så, ja. Ja, det kunde varit värre, det kunde varit sämre. Vi fick i alla fall en högratad Ederson som kommer garanterat ryka in i en SBC eftersom vi redan fick han i rött. Men hur som helst, det var vad jag fick denna veckan. Vi får se vad det blir nu nästa torsdag. Men tills vidare så får ni ha det så jäkla bra. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så syns vi som vanligt i nästa video. Puss på dig!